Mattsson och Fredrik Bäckström, dagens linjedomare. Och då så, då är vi igång, rödklädda Almtuna. Kramer, svårt gjort, här blir läge för Almtuna. Här kommer målet, och titta vem som gör det! Det är Filip Ekberg som sätter den! Och här ska ni veta, det här är ett historiskt mål. Här blir han, den yngsta målskytten någonsin i Hockeyallsvenskan. Och det är... Det är efter en helt galen lobb från Måns Kramer. Och Ekberg, han hittar ju krysset här på Mantler. Harlestam. Bergström. Sätts under press igen. Vart aggressiv från Almtuna. Här kommer skott från William Eriksson i mål. Jobbar man sig till ett till läge. Ett till misstag från Östersund. Och William Eriksson, direkt skott i mål. Direkt skott. Precis över benskyddet på Isak Mantler. Stressar man fram igen. Här kommer läget. Och det är Ekberg igen! Han slår till igen, 15-åringen. Och det är återigen slarv från Östersund. Passning från Harlestam. Och ett identiskt mål. Rätt upp i krysset från Filip Ekberg. Vad är det här frågan om? Och det är ju ett hårt jobb från Almtuna återigen som ligger bakom. Man vinner en närkamp. Och så dyker pucken upp här istället. Här har vi Kandegård som testar i mål. Kontrar man in 4-0 i numerärt underläge. Den är väldigt märkligt, den bara dyker upp i mittzonen istället. Och Kandegård gör ju det där väldigt fint. Lucha. Sista avslut, kanske, ja visst! Med 6 sekunder kvar så kommer reduceringen. På Andrén ser det kanske lite billigt ut, för nu har han fri sikt där, Andrén. Ta tag på den. Fint spelat av Almtuna, Harlestam. Med farten uppe, det är ju friläge här för Filip Ekberg! Ekberg gör mål! Och det är hattrick från 15-åringen! Och det är ju Harlestam som spelar fram. Fjärde assisten för kvällen. Ah, vad är det som händer, Filip Ekberg? Östersund däremot kommer att vara klar. Klara med säsongen när sista matchen spelas på fredag. För här kommer dessutom 6-1. Och backparet Kramer och Runesson. Visst är han väl sugen på ett mål, Harlestam. Testar att lägga in den där i alla fall. Men där är det slut. Det blir inga fler mål i den här matchen.